Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det torsdag den 5 februari. Idag är jag här med inte mindre än Becky, min kära bokstyn, Hampus. Hallå, Hampus. Jag pussar. Nu ska du. Ja. Och hon sär att jag skakar. Varför? Jag känner lite distra. Hallå, hej, titta på min kaffe. Titta, titta på fushen. Så kul fushen. Ser du det där? Ja. Men idag så ska vi, idag så ska jag gå på bio. Om en liten stund faktiskt. Ska gå till det på American Sniper. Jag hoppas att den är bra. Jag är lite taggad, jag har sett lite previews. Eller reklam och sånt där. Och den verkar vara väldigt bra, så jag hoppas det. Ja, jag är ju som sagt inte hemma då, utan jag är hos mina föräldrar. Det är min lillebrors kära rum. Så jag vill bara göra lite snabb video här innan jag behöver gå. Jag vill läsa på min fina Sitta, vi är så lika. Vi är jättelika. Åh, nu var du trött. Jag älskar att ha dina pussar. Och du är kört. Världens bästa bofe. Kan ni fatta att hon är liksom 14 år gammal? Fattar det? Fattar du det själv? Nej, eller? Hon är jättegammal bofe. Hon har klarat sig genom så många tuffa grejer. Ja. Ja. Imorgon får ni väl veta i alla fall om American Sniper var bra eller inte. Jag hoppas att den är bra. Jag har verkligen sett fram emot den här nu, så vi får hålla fingrarna helt enkelt och se om det är helt bra. Ja, men det var väl allting jag hade att säga idag egentligen, så vi ses imorgon. Bye!